varmt välkomna alla till Kristinahallen. Ni som var och såg filmen så har redan, jag ska komma här och stå lite ljus så att jag inte står där i mörkret. Ni som har varit sett filmen så vet att jag heter Johanna Stenback och kommer att vara er guide ikväll. Kvällen kommer att vara fylld av tal och musik. Det finns många fina människor här i salen som vill hålla tal för Kjell. Och han har också bokat upp många fina artister. För 11 år sedan fick jag ett telefonsamtal. Jaha, jag ska ordna 50-årsfest, ja. Det skulle vara ute på någon åker i Tjeck. Aldrig varit i Tjeck, vet inte ens. Jo, jag har kört förbi det. Jag skulle vilja att du skulle producera det. Jag bara, okej. Jaha, vem är du? No, jag är lite, har lite bråttom, jag ska åka med tåget. Så, ja, vad bra, vi ses i restaurangvagnen mellan Helsingfors och Tammerfors. Där sågs vi, vi blev goda vänner och jag fick ordna Kjell Skoglunds 50-årsfest. Då var det lite andra förhållanden. Man måste vara lite osäker på vädre och så vidare bortåt. Nu är vi här, firar Kjells 60-årsfest. Och jag vill välkomna upp födelsedagsbarnet på scenen för några inledande ord. Varsågod, Kjell. Ja, medan han går här nu så kan jag säga att jag är den enda som är olaglig och jag har fått lov att jag får ha så här stilettklackar, men jag lovar att jag går på tå. Varsågod. Bästa ministrar, samarbetspartner, medlemmar i finsk-svenska handelskammaren, släkt och vänner. Ja, alla ni som har tagit vara på chansen och komma hit till den här festen här ikväll. Det är ju så att vi har haft ganska tuffa år bakom oss. Vi har haft en pandemi som inte bara har stängt in oss för några år sedan, inte gjort det möjligt att ha såna här fester, utan också en pandemi som kanske lite har splittrat oss och som har gjort att det har skapat vissa spänningar. Och sen så har vi också haft ett ganska grymt krig på gång här, väldigt nära oss, då Ryssland invaderade Ukraina här för bara lite över 2 år sedan. Därför tyckte jag att det är väldigt viktigt att vi nu kan återta allt det vi missade under pandemiåren. Och sen också komma tillsammans en sån här kväll, väldigt många, ganska tvärsektorellt, för att glömma de utmaningar och svårigheter som vardagen kan föra med sig och ha riktigt trevligt tillsammans. Tre saker går som en röd tråd genom den här festen här ikväll. Tre saker som har varit med i mitt liv hittills. Och de sakerna är organisationsföreningsliv. Det är kulturen med många uppträdanden här ikväll. Och sen är det också näringslivet. Vi har många representanter här ikväll också från näringslivet. Alla de här tre områdena behöver varandra. Det är också viktigt med samarbete, speciellt under svårare tider. Och speciellt i en tid då det individualistiska samhället vunnit allt mera terräng på bekostnad av det kollektiva. Det kollektiva som betyder att man gör saker och ting tillsammans och drar åt samma håll.
det är på det sättet vi har byggt upp de nordiska samhällena. Och det är också på det sättet som vi har byggt upp många olika föreningar i Finland. Och det är också så man har byggt upp Tjöck Påskmark UF, som med sitt fina arbete har skapat den här festen här ikväll med starka talkokrafter. Det är mycket arbete som ligger bakom den här kvällen. Jag fick redan i januari-februari bilder härifrån när ni jobbade med de här dekorationerna. Och idag har vi resultatet här. Ett stort tack till Tjöck Påskmark UF för allt det fina jobb ni har gjort. Jag vill också rikta ett tack till Hemslöjdsföreningen som har stått för kaffe och grisar idag. Jag tror att ni vet nu vad grisar betyder här, så jag behöver inte förklara det. Och också till Vänstugan som står för serveringen imorgon på museet för så kallade långväga gäster. Och sen det där vill jag förstås också rikta ett tack till sponsorerna här ikväll som har möjliggjort den här festen här ikväll ekonomiskt och som alltid välvilligt ställer upp då vi har några arrangemang här. Det är ju så att näringslivet är det bas som håller upp hela samhället och ni företagare här i bygden, ni representerar näringslivet och företagsamheten som är vida känd omkring för Österbottens varumärke, inte bara i Finland utan i hela världen. Tack ska ni ha också ni. Sen vill jag också rikta ett stort tack till staden Kristinestad som efter kanske vissa segslitna förhandlingar gick med på att byta röstlokal för morgondagens EU-val från den här salen till lågstadieskolan. Det visar på er flexibilitet i den kommunala förvaltningen och därför vill jag också gratulera er till det erkännande som ni fick av Europarådet här förra veckan om mycket god förvaltning. Gratulerar staden Kristinestad till priset. Och sen ett stort tack till ni som är här som hittills har samlat ihop 18 400 euro till Tjöck Påskmark UF:s konto. Tack ska ni ha. Och är det någon som i vår brottskan har glömt att betala så har vi nu blivit så pass moderna att vi också har Mobile Pay här. Så det där, det är bara att slå in 43 95 FB så det där har ni fullgjort er plikt. Ett litet tips är att ni kanske gör det före snapsarna kommer in på borden. Så har ni några pengar kvar på konto också när ni vaknar upp i morgonbitti. Näillä sanoilla haluan toivottaa teidät kaikki oikein tervetulleeksi tähän juhlaan. Toivon, että tulette viihtymään täällä. Meillä on korkeatasoista kulttuuriohjelmaa, toivottavasti myös hyviä puheita
ja hyvää ruokaa. Viihtykää, nauttikaa toistenne seurasta ja tehkää tästä illasta ikimuistoisen. Tervetuloa, välkommen. Och då ska jag ge över ordet till Johanna Stenback som är konferencier, som ni redan har märkt, för den här kvällen. Hon var, som hon själv nämnde, också producent förra gången, för 10 år sedan. Nu har hon ytterligare förkovrat sig och bland annat varit producent för Nordiska rådets prisutdelning i samband med sessionerna. Och så har hon också handhaft som producent många olika utställningar för Mumintrollen och för Tove Jansson runt om i Europa och hela världen. Varmt välkommen, Johanna Stenback. Tack. Och tack Kjell för att jag fick den här äran. Nu vill jag be upp den första artisten på scenen, Sören Lillkung. Varsågod. Bästa festpublik, det är himmelens roligt att vara här med er i Kristinestad, den här fina staden. Jag har äran att börja med att leda hyllningssången till Kjell. Kjell är snart i kapp mig. Jag fyllde bara för ett par år sedan, så jag vet hur det känns. Och det är fint att bli 60. Jag tänkte vi skulle sjunga för Kjell, inte sant? Är ni med? Ganska hårt och högt. Är ni med på det också? Ja, må han leva. Om vi reser så sjunger vi åt Kjell av hela vårt hjärta och med hela stämbandet. Rickard Mitz. Kjell, han leve! Hurra! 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 En stor applåd för vår pianist Rickard Mitz. När Kjell frågade om jag skulle sjunga så tänkte jag att vad ska man sjunga för en sån här, vad ska man kalla honom, mångsidig man? Men jag kom på det ganska snabbt, för han är ju en mästare på att bygga nätverk, inte sant? Det finns väl ingen bättre. Om du funderar på att doktorera, Kjell, så ska du satsa på att doktorera om nätverksbygge. För det har otroligt talang för det. Och då kom jag på att sången som skulle passa, som annars är en bra sång att ha med sig i livet, den heter You Never Walk Alone. Den är mest känd för att man sjunger den på Liverpools läktare, men den är faktiskt ur en musikal som heter Carousel. Av Richard Rodgers och Oscar Hammerstein. De skrev massa fina musikaler. Kanske den mest kända, The Sound of Music. Men den här sången den är en av mina favoriter. Och på något sätt det här med nätverk. Så det är oerhört viktigt i livet. Och det bästa nätverket av alla. Så det är vänskapsnätverket. Det är också Kjell mästare på att bygga. Och det står stadigt när det både stormar och går bra. Och det på något sätt den här sången får illustrera det. When you walk through the storm, hold your head up high and be afraid of the dark.
at the end of a storm is a golden sky and a sweet silver song. Fantastiskt, vilken stark inledning. Tack Sören, tack Rickard. Vi har många som vill uppmärksamma Kjell med tal. Och vi ska börja med det första talet nu. Det gläder mig att hälsa Ias man, Finlands Europa- och ägarstyrningsminister på scenen, Anders Adlercreutz. Välkommen. Tack så mycket, Johanna. Bästa
Kjell, kära vänner. 10 år innan man fyller 60 år så fyller man 50. Så här är det, gott folk. Och vad hinner då hända på 10 år? För sommaren 2014 så läste jag i HBL. Det är en sån här tidning som vi läser där i södra Finland. Den är lite som Sydin, men där brukar inte finnas kolumner av min goda vän och kollega Anders Norrback. I HBL så läste jag alltså för 10 år sedan om en stor fest som Kjell Skoglund ordnade i Österbotten. En stor fest och ett besök på ett museum kunde man läsa om. Nå, hur kan man bli inbjuden till en sån här fest, tänkte jag. Jag var arkitekt och jag visste att Kjell nyss hade byggt ett hus i Kyrkslätt. Så antagligen skulle han inte bygga ett till. Så jag måste hitta på något annat sätt att komma lite närmare den här Kjell. Från ett fotografi från festen så skymtade en riksdagsledamot från Närpes. Så jag tänkte att kanske det här skulle vara någonting att ta lärdom av. Om jag blir riksdagsledamot så kanske jag blir bjuden på Kjells nästa fest. Och resten är väl inte historia, men kanske nog en historia i alla fall. Och nu står jag här på Kjells kalas, så planen har fungerat så här långt, tänker jag. Våra vägar har korsats under de här 10 åren, många gånger dessutom. För det är lite så att om man är riksdagsledamot och inte korsar Kjells väg, så då har man inte riktigt gjort sitt arbete. För Kjell, han sköter nog sitt. Och det finns nog inte en riksdagsledamot som inte skulle känna Kjell. Nu är vi här i Österbotten. Lite ditåt någonstans ligger Sverige. Sverige är lite som vi. Ibland kanske lite bättre, säger somliga, men det är nu inte så riktigt säker på. Olika länder, de har olika strukturer för att sköta saker. Olika länder har olika sätt att marknadsföra sig. De har olika image. Vi brukar ju tycka om att jämföra oss med just det här landet Sverige, som Michel har en ganska stark koppling till rätt ofta. Finland brukar kallas, eller ja, på sistone har vi kanske väl lite kallats Sverige för vuxna. I Sverige så där har de Nobelfesten. I Finland har vi den här festen. Och när jag tittar mig omkring här så tror jag nog att Nobelfesten står sig slätt i det här fallet. Men det finns också andra skillnader, som alltid. När Sverige vill ha någonting gjort så skickar de iväg kronprinsessan. Och det brukar ju funka ganska bra. Nu, vad brukar vi göra här i Finland när vi vill ha någonting gjort? Ja, vi skickar iväg Kjell. Vi skickar iväg Kjell när Wallenbergare ska övertalas. Vi skickar Kjell när saker ska lösas. För Kjell, som ganska många av er vet, han ger inte upp. Alla som någon gång har försökt låta bli att bli guldmedlem i finsk-svenska handelskammaren vet att det är lönlöst. Det går inte. Du kan försöka säga nej, men du kan bara försöka vinna lite tid.
för Kjell han ger sig inte. Han tar dig på lunch. Han ger dig choklad. Han berättar om alla tänkbara mätare som helt och klart och tydligt övertygar dig om att du borde bli guldmedlem. Det är ditt intresse. Fast du kanske bara säljer ved till grannarna eller driver en liten arkitektbyrå, så guldmedlem, det borde du bli. Och jag vet inte hur det är med kronprinsessans resiliens, men jag vet att Kjell han ger sig inte förrän han har ditt namn på pappret. Så om Kone Ketonens eller NTMs vd:n sitter här någonstans, så det är bara att ta fram pennan, för snart är ni också guldmedlemmar. Och det gör han för att han tänker på ditt och på företagets bästa. För sån är Kjell. Kjell bryr sig. Han bryr sig inte bara om företagen på båda sidorna om Bottenviken, utan han bryr sig också om sina vänner. Ni som sitter här, så ni vet det alla. När Kjell vill hjälpa, och det händer inte sällan, då hjälper han tills det är fixat. Det har jag egen erfarenhet av. Samma vilja att hjälpa så ser jag i den här salen. När jag kom förbi här i morse så var man redan här och förberedde inför festen. Det var liksom helt klart att man hade förberett ganska länge redan. Man har förberett i ett års tid. Man har till exempel hållit på med de där blommorna sedan vår vinter. Det har burits bord, det har burits stolar. Och det här är en känsla av gemenskap, en vilja att hjälpa, som man kanske inte hittar i det vanliga livet. Men man hittar det hos Kjell, man hittar det här i Kristinestad, man hittar det här på den här festen. Nå, vad är det som Kjells hjälp då leder till? För 215 år sedan så rämnade rike i tu. Rikshalvarna drogs ifrån varandra. Rike slets i bitar. Det som hade varit ett rike, så det blev två. Och en bidragande orsak till att det gick så här, så var väldigt lite dristigt motanfall i Oravais i september 1808, men vi ska inte gå in på vem som var skyldig till det beslutet. Sedan dess så har vi försökt fixa det. Vi har försökt knyta samman halvorna igen. Ganska många människor har försökt. Men få har gjort så mycket som Kjell för att det här ska bli verklighet. Han kammar in medlemmar i den finsk-svenska handelskammaren. Han binder Nyland med Österbotten, Österbotten med Västerbotten, Västerbotten med Stockholm. Och om det skulle visa sig att det kanske egentligen var Kjell som övertalade Socialdemokraterna i Stockholm för två år sedan att det är dags att följa Finlands väg och söka om medlemskap i NATO, så är jag inte alls så säker på att det är fel slutsats. För jag har hört från säkert källa att jag har hört från hyggligt säkert källa att man såg en man gå omkring med en påse med choklad där kring Sveavägen 61 eller vad det nu sen var. Sverige blev medlem av NATO och kanske till på köpet guldmedlem i finsk-svenska handelskammaren. För sådan är Kjell, en fixare av rang, eller att, för att citera min hustru Ia, efter att hon sett så den här dokumentärfilmen nu idag på dagen, ett fenomen
Sådan är han, en brobyggare, en 60 år ung jubilar av idag. Gratulerar Kjell, tack för allt du fixar. Det är nära att få vara här och fira med dig idag. Stort tack, Anders. Ett så fint tal. Då har vi nästa talare. Det är bergsrådet Matti Sundberg som under hela sina 50 år i näringslivets högsta skikt, varav 8 på Metsäbotnia i Kristinestad, har han verkat för det nordiska. Sundberg är nu ordförande för Finsk-Svenska Handelskammarens nomineringsutskott. Välkommen. Tackar Johanna. Ni ska veta att hon har sån disciplin och har gett sådana direktiv till oss talare här att vi har inga möjligheter att sprida så att säga egna stora tankar om Kjell och hans bragder, utan vi måste hålla oss till saken. Och åter en gång skulle jag väl säga att det var intressant att höra på ministerns tal. Han är tydlig och talen är alltid innehållsrika. Men samtidigt fick jag lite ribbskräck. Vad kan jag tillägga till ministerns tal? Och svaret är inte mycket, men desto viktigare. Jag vill så här publikt framföra till Kjell och till allas kännedom att Kjells arbetsgivaren, Finsk-Svenska Handelskammaren, uppriktigt vill gratulera Kjell på hans födelsedag. Och framförallt tacka för den insats och det arbetet som han har gjort för Handelskammaren. Och vi hoppas att detta arbete Kjell kan fortsätta länge än. Finsk-Svenska Handelskammarens uppriktiga målsättning är att skapa förutsättningar för samarbetet mellan Finland och Sverige och speciellt näringslivet på båda sidor. Handelskammaren har som fått en allt viktigare betydelse i våra relationer till vårt grannland, har under Kjells ledning överträffat alla förväntningar med råge. Jag lärde känna Kjell och hans dynamiska och engagerade läggning redan under det gångna seklet. Under dessa årtionden som gått har Kjells ledarskap kontinuerligt förbättrats och förädlats, och ett gott omdöme genomsyrar allt han gör. Kjell är inte mannen som råkar vara på plats i rätt tid. Nej, Kjells framgång är ett resultat av professionellt arbete som omgivningen sett och respekterat. Önskar dig Kjell och Handelskammaren som mina vägnar hälsa och krafter även framöver. Du behövs. Tack ska du ha. Väldigt vältalat, Matti, och tiden höll du. Tack. Musik ska vi nu få höra till näst. Kjell har bjudit in en imponerande skara artister, och till först så får vi höra Caroline Lillmons och Markus Lytz som startar igång den här fina kavalkaden med låten Somebody to Love, som är skriven av Robin och Barry Gibb från The Bee Gees.
Välkomna! Hallå bästa festpublik, vad roligt att stå här och ja, snart sjunga för er alla. Herregud vad många ni är. Och tack Kjell för att jag fick komma hit idag och sjunga för dig. Det var 10 år sedan sist, då skulle jag också ha sjungit på din 50-årsdag, men då var jag hemma i 40 graders feber. Så att det där. Jag är glad att jag får vara här idag och sjunga. Och nu har Caroline, nu är det så olyckligt att Caroline som jag skulle ha sjungit den här duetten med, så hon har fått förhinder. Så jag tänker att jag gör den här duetten solo istället. Hoppas det blir okej med er alla. Och det här är alltså en låt av The Bee Gees från början. Men vi tänkte då göra den i, vad heter det, Carola och Benjamin Ingrossos tappning. Men nu gör jag den själv och jag tror att det blir riktigt bra ändå. Och så har jag den fantastiska Rickard Mitz här också med mig. Så att hoppas ni ska njuta. To love somebody. There's a light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be lived with you, lived with you. There's a way, everybody say, to do each and every little thing. But what does it bring if I ain't got you, ain't got you? You don't know what it's like, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. In my brain I see your face again. I know my brain, my mind. You ain't got to be so blind, and I am blind, oh, so, so blind. I'm a man, can't you see what I am? I live and breathe for you. If I ain't got you, ain't got you, you don't know what it's like, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Tack ska ni ha. Och grattis Kjell. Så fint. Tack Marcus. Tack Rickard. Och du ska Marcus hälsa till Caroline. Jag hade tittat ett snack med Baba, alltså Elisabeth Stenman Haltia här i veckan. Och så frågade jag, vad tänker du på när du pratar om eller när du tänker på sådär Kjell? Så sa han att han...
Han pratar ofta om att han fick ett så fint livsråd som han fick av sin fotbollstränare. Det var i stil med någonting sånt här. Pojkar, ni ska se städade ut och uppföra er. För då kommer flickorna alltid att springa efter er och ni behöver inte springa efter flickorna. Och det här tycker jag var ett fint, det här var ett fint livsråd till alla män. Nästa talare är Håkan Nordman. Han är långvarig riksdagsman som har jobbat mycket för idrotts- och ungdomsarbete i tiderna. Varsågod, Håkan Nordman. Ja, bästa Kjell, vänner, Tjock och Kjell. Kjell och Tjock är en alldeles utmärkt kombination. Så känns det säkert hos många här ikväll. Jag lärde känna dig, Kjell, i början på 1980-talet. En ivrig tjockpojke som hörde till bland annat Per Thomas Folk och Håkan Blomqvist sällskap. Ni och många andra blev sedan mina medarbetare i politiken. Jag vill påstå att vi långt är samma andas barn och samhällstjänare. Till det här bidrog uppväxten, utvecklingen har bidragit till det. Och det här gäller för övrigt många andra här i salen ikväll. Jag vill hylla din bakgrund som lett så här långt. Du växte upp i ett aktivt Österbotten. Där växte en medveten regionalpolitik fram på 1960-talet. Och det här var en nödvändig motreaktion till den stora flyttningsrörelsen som skedde söderut till större städer och inte minst till Sverige. Där unga människor från Tjock och andra håll sökte jobb och bättre inkomster. Inte minst som sagt från Kristinestad, Närpes och Tjock. Och också från mitt Malax och Petalax. Under presidenten Kekkonens ledarskap startades en aktiv statsstödd regionalpolitik i det här skedet. Den var mestadels klok, om än något centralistisk som vi såg det med österbottniska ögon. I det här skedet var du, Kjell, liksom många andra här aktiva föreningsmänniskor och aktiva i idrottsverksamhet. För min del så kan man säga att i det här skedet studierna vid Åbo Akademi så ledde till att jag mycket långt började uppskatta, se nyttan av en sverigesvensk samhällsmodell med större kommuner, med industrialisering, skolreformer och så vidare. Och den här satsningen det växte fram i Österbotten, även i Kristinestad och Tjock som vi vet. Och det var en kamp mot flyttning och till och med för en flyttning hemåt som småningom startade. I det här skedet så kan man säga att Tjock var en intressant kommun. Senare stadsdel. Vacker som vi vet. Vi kan tänka på bebyggelsen där på backen och vi kan tänka på ån. Och här fanns driftiga, företagsamma människor. Sådana människor som har stötte på om man väg in på servicestationen och baren i samband med resa söderut. I det här skedet så vet ni speciellt här, hemma härifrån att Tjock Anders Mejeri, som har berört i hög grad Kjells familj och föräldrar och många, många andra i Tjock och i det här området, så utsattes för svårigheter i sin verksamhet. Och det måste skapas någonting nytt. Och det var det skedet som det här kända Unipac kom till. Tack vare privatpersoners stora aktivitet och satsningar. Och senare så har företagsamma tjockare under årens lopp gett en väldigt viktig roll åt Unipac. Men också kompletterande företag som Krikom och en del andra företag som har kommit till. För mig så är Tjock
en ort där det finns många kända familjer som har blivit kända av offentligheten för sin företagsverksamhet och för sina idrottsframgångar. Tänker vi på idrotten så är det framförallt orienterarna som har varit väldigt duktiga, hållit bästa landselitklass, både damer och herrar, yngre och äldre för den delen. Och sen i föreningsarbetet så har ju Tjock IK och Tjock Påsmarks UF gjort väldigt framsynta insatser. En enskild person, ung person som jag inte kan glömma när jag står inför Tjockbor speciellt, så är Leo Österback, som var en mycket begåvad idrottsmänniska, dragspelare av högsta klass, högklass, och som idag verkar som läkare. Han var en mycket duktig tjockare. Jan Magnus Jansson talade om det ekonomiska undret i Österbotten när han följde med hur kommunen och landskapet satsade och utvecklades. Och i det här skedet så fördes också svenska språket allt klarare fram med krav på tv på svenska med mera. Fick en mycket stor uppmärksamhet i Österbotten. Det var en stimulerande bakgrund för Kjell Skoglund och många andra av oss. Vårt umgänge började handla mer om SEU och UF-rörelsen, om Kvarkens samarbete, idrott och politik. Och vi såg tredje sektorn, föreningslivet och organisationer som väldigt viktiga, intressanta och givande. Och man kan väl säga, Kjell, att tack vare föreningslivet och dess skola så står vi här ikväll. Anknytningen till informationskontoret i Vasa, arbetet i Pohjola Norden, tiden i Oslo gav god skjuts till den position som du haft de senaste åren. Och du har nu ett mycket viktigt och givande arbetsfält. Norden är i ropet. Sverige och Finland uppskattar varandra som aldrig förr. Och till det här har medlemskapet i NATO och stora ändringar i östrelationerna bidragit. Blickarna, samarbetet och möjligheterna västerut ökar. Och det här passar minsann oss väl i Österbotten och ditt svensk-finska samarbete. Du, Kjell, har egenskaper som det finns stor efterfrågan på just nu i dagens situation. Där vi tyvärr ser mycket utplöjande, surfande och popularitetssökande i politiken och i ledarskap. Det här har vunnit och regn lokalt i landet, ut i världen. I en situation där det behövs annan typ av ledarskap, där det behövs mer optimism och tro på framtiden och också ett visst mod. Din syn på gränser i förvaltningen, Kjell, så överensstämmer långt med min. Vi ser stora utmaningar och möjligheter som kräver nya arrangemang. Vi ska inte störa samhörigheten med att ge oss in på sådana här gränsdragningar här ikväll. Men jag upplever nog det här som en stor utmaning för framtiden och instämmer väldigt långt i din uppfattning. Vi måste våga tänka i nya banor för att kunna ta hand om de stora möjligheter och utmaningar som vi just nu lever med. Jag vet, Kjell, att du företräder uppfattningen att man ska vilja och helst vilja mycket och veta vad man vill och stå upp för det. Och vi vet av praktisk erfarenhet att det är tyngre att cykla i motvind än i medvind, att kämpa i en strid älv än i en lugn å. Men någon måste göra det. Helst många ska göra det. Tänk på hur laxen stimuleras och orkar motströms och lever upp, orkar och kämpar och får någonting till stånd. Kamp och engagemang uppskattas och ger resultat. Förr eller senare av människor som behöver det, och många människor behöver det, och du företräder den här synen. Det svenska Sveriges samhället har präglat oss i Österbotten, radion, tv, tidningarna och böckerna. Några ledande opinionsbildare har hjälpt oss under årens lopp, och dig och andra på vägen med sina visdomsord. Det passar bra att hänvisa till gamla mannen Gunnar Sträng som betonade att resurserna ska skapas innan de fördelas. Och Olof Palme som sa att politik är att vilja, man måste vilja. Och Gunnar och Alva Myrdal som fick Nobels priser. Man ska veta men också kunna. Man ska ha respekt för kunskap. Jan Gilo till slut. Bara med många människors medverkan
demokrati och förankring så kan man åstadkomma någonting stort som håller. Så fortsätt på den vägen, engagera människor, få människor med dig, då ger det resultat. Och till slut så utgår jag från Kjell att du med tacksamhet minns dina föräldrar och hemmet en sån här kväll. Därför samlas vi. Du förtjänar vitsordet berömligt för de första 60 åren och den andra halvleken har börjat mycket bra. Så god fortsättning, hälsa, krafter och arbetsglädje. Tack. Tack Håkan, tack. På Kjells egentliga födelsedag som firades den 29.5 så firar han tillsammans med barnen och de åt en middag. Och Kjells dotter Sanni skrev ett tal och jag har fått lov att citera henne. Kära pappa, vi har samlats här idag för att få fira dig och samtidigt så får vi ju fira att vi har varandra och denna lilla familj. För det är just tack vare dig som vi alla som sitter här har en knytning till varandra. Pappa, du känner många människor och de flesta känner den sidan av dig där du går runt i kostym och är väldigt karismatisk av dig. Men vi, dina barn och din familj, har äran att även känna din andra sidan av dig där du går avslappnat runt hemma i bara kalsonger och dricker en öl och har ett intensivt telefonsamtal med någon från Kristinestad eller där du skämmer ut oss på någon offentlig plats för att du beter dig som ditt sanna jag, som en höpöre. Och det är just den här sidan vi uppskattar hos dig. Även om vi som sitter här säkert kan komma på oräkneliga gånger som vi velat sjunka genom marken då vi har varit någonstans med dig. Men vi kommer även på oräkneliga gånger då vi fått skratta i ditt sällskap och njuta av att vi får närvara vid din avslappnade och humoristiska personlighet. Och det är just det som karaktäriserar dig, vår fina pappa. Att vi i ditt sällskap alltid har roligt, även om det ibland är lite ofrivilligt. Och det är även så jag i framtiden kommer att komma ihåg min pappa. Nu ger jag plats för Kjells särbo, flickvän Nina Stark. Varsågod. Kära Kjell, ärade gäster och vänner. Vi alla här känner Kjell på olika sätt. Många av er professionellt. Men jag har äran att få avslöja lite andra sidor och eskapader om kvällens jubilar. Kjell är en personlighet som inte lämnar någon oberörd. Han är positiv, pratsam och lättsam. Men också snabbtänkt, otålig och listig. Man ska inte låta sig luras av den lättsamma ytan, för under den finns en mycket ambitiös, kreativ och ständigt arbetande person. Telefonen går het från morgon till kväll. Och när jag i bakgrunden har hört hans otaliga samtal måste jag erkänna att han är en ihärdig fixare och lobbare som sällan ger sig. Det finns heller ingen annan än han som sänder sms och mejl klockan 4 på morgonen oavsett veckodag. Och när vi andra går på jobb så har Kjell redan jobbat en halv arbetsdag. När jag träffade Kjell för första gången för nästan 10 år sedan, en sommarkväll efter Hanaholmens traditionella sommarfest, råkade han sitta bredvid mig och efter 10 minuters samtal skickade han per mail en hel rad med alternativa datum för en möjlig träff. Och sen gick han sin väg.
Han skulle sin vana trogen föra sponsorförhandlingar följande morgon då hans 50-årsfest var på kommande. Men han ännu högt säga: kom på min fest, det är gratis busstransport från Helsingfors. Det kändes väldigt speciellt efter ett så kort samtal. Var han inte lite stöddig och självsäker den där, tyckte min kollega från Hanaholmen. Men just sån är han. Spontan, snabb och effektiv. Kjell är också jättepåhittig och hittar alltid utvägar. Jag minns en iskall vinternatt i december år 2017 när vi hade varit på Piperska muren i Stockholm och firat Finlands 100-årsjubileum. En del av er var med där den kvällen. Och så stod vi då där utanför Kjells trappdörr klockan 2 på morgonen i frack och tunn långklänning. När Kjell plötsligt märkte att i dansens virvlar så hade hans hemnycklar hoppat ur byxfickan. Innan han blir riktigt upprörd eller frysa ihjäl hittade Kjell på den genialiska idén: Nina, där bakom knuten finns ett vandrarhem. Ni vet, som denna vandrarhem där man sover i stora sovsalar med andra tågluffare. Det blev en intressant natt och ni kan tro att alla unga turister gjorde stora ögon när vi uppklädda till tänderna dök upp på morgonkaffet och Kjell oberört säger: good morning everybody, we are celebrating Finland 100 years. Kjell reser nonstop mellan Sverige och Finland. Och när han kommer till mig med sina tunga slamrande kappsäckar som fyller hela mitt vardagsrum vet vi innehållet på förhand. Choklad i mängder åt sponsorerna. Och ibland får också någon malakslimpa plats i väskorna. Är man sponsor blir det garanterat choklad. Kjell är en sponsorkung utan like. En annan sak som är karaktäristiskt för Kjell är att oberoende vad man säger åt honom så blir han aldrig svarslös. När hans hembiträde i Kyrkslätt för några år sedan lyckades lura generösa honom på lite pengar sa min ibland allt för frispråkiga mamma åt honom: nej men Kjell, nu föll du nog lågt i mina ögon. Varav Kjell lugnt konstatera: Mimmi, jag faller så högt ifrån så några pinnhål neråt har ingen skillnad. För övrigt så har mamma och Kjell mycket gemensamt. Båda är temperamentsfulla, frispråkiga och älskar Österbotten. De gillar också att älta gamla saker och båda är väldigt efterkloka. När Kjell kommer till Helsingfors går han spontant och oanmäld på icke-helsingforsiskt vis till mina föräldrar på en kopp kaffe och muntrar upp dem med spännande, kanske lite kryddade historier från Sverige. Kjell är både generös som person och väldigt social och utåtriktad. Och småpratar med precis alla han möter. Han hälsar på ung som gammal, hög som låg. Jag förstår Kjell att du inte kunde ordna en mindre fest än så här. För du blir ju bekant med vem som helst och har ett gigantiskt nätverk. Vem annan känner överhuvudtaget över 600 personer att bjuda? Kjell, stig upp. Var är du? Så vi ser dig. Kjell, vår relation är speciell. Du bor i Sverige. Jag bor i Finland. Vi träffas när vi kan. Men vi pratar varje dag i telefonen. Och det har blivit många samtal på snart 10 år.
Vi är väldigt olika. Du gillar att stå på estraden. Du är orädd och har inga hämningar. Du är storsint och ibland tänjer du lite på gränserna. Jag är mera försiktig och ordentlig. Och ibland gör jag allt jag kan för att försöka dämpa dina vildaste idéer. Dock med dålig framgång, som vi ser här idag. Du går din egen väg och slutresultatet brukar bli lysande. För att använda ditt eget uttryck här. Den som går sina egna vägar behöver ingen kompass. Men under din lättsamma yta finns en djupsinnighet och våra värderingar möts. Familjen och barnen kommer först. Vi delar livets glädjeämnen och utmaningar. Det har inte alltid varit lätt. Men vi klarar till exempel coronaår med tidvis länge stängda gränser. Vi gläds åt våra barn och nu har du också blivit farfar. Sebastian och hans familj, Sanni och Sofia, står ditt hjärta närmast. Och hur mycket du än rör dig i Stockholm och Helsingfors vimmel är det alltid hit till Österbotten du längtar. Här känner du dig hemma. Här är dina rötter, dina föräldrar, Lars och Inger och många vänner. Och här får du tala i språket som är ditt. Det föll sig naturligt att fira dina jämna år här i Kristinestad, din hemstad. Att arrangera och skapa något så här unikt kräver ett massivt nätverk och ett engagemang och talkoanda som bara finns här i Österbotten. Att så många ställer upp för dig är ett resultat av det förtroende och samarbete du har byggt upp under alla årstid. Man brukar säga att det krävs en hel by för att uppfostra ett barn. Men för att ordna en födelsedagsfest åt Kjell krävs en hel stad. Tack till alla involverade för den här makalösa festen. Och mitt allra varmaste grattis till dig, kära Kjell. Tack. Jag blev helt överväldigad. Nina har varit så nervös. Åh, vad fint. Wow. Mannen som sköter om ljud och ljus heter Kalle Teir. Och nu ska Kalle och hans Camilla Nordlund uppträda för er med Evert Taubes Så skimrande var aldrig havet. Varsågoda. Tack ska ni ha. Ja, vi ska framföra en kärleksvisa av Evert Taube som har blivit något av en klassiker i den svenska visrepertoaren. Sången består av endast en mening och beskriver minnet av en solnedgång en sommarafton. Jag kan tänka mig att Evert Taube var inspirerad av västkusten i Sverige när han skrev den. Men texten passar in lika bra på västkusten i Finland och i synnerhet på Kjells gamla hemkommun Kristinestad. När man en vacker sommarkväll tittar ut över den skimrande stadsfjärden. Så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så befriande. Fälten, ängarna och träden,
aldrig så vackra, och blommorna aldrig så ljuvligt doftande, som när du gick vid min sida i solnedgången aftonen den underbara, då dina lockar dolde mig för världen, medan du trängte alla mina sorger. Älskling, i din första kyss. Tack ska ni ha. Stort tack för en vacker sång. Vi kommer att börja städa bort från borden, men fortsätta med programmet, för vi ligger aningen efter i tidtabellen. Nästa låt är Dagar och nätter, skriven av vår stjärna i Österbotten, Fredrik Furu. Feki, välkommen upp på scenen tillsammans med Rickard Mitz. Hallå, hallå. Vi ska se om jag får en pianist här också, så blir det riktigt bra. Ja, han är på gång. Vad bra. Kjell, hej på dig och hej på er alla. Det är sällan man ser så här många bekanta. Det är faktiskt fantastiskt roligt. Och Kjell, tack för chokladen förresten. För 20 år sedan så stod jag senast på den här scenen. Då var vi här med Kometfabriken, om någon minns en sån orkester. Och spelade för högstadieelever och det här, ni har ju blivit lite äldre sedan dess, så att, bra, ja, okej, ingen förstod det skämtet, men jag ska sjunga i alla fall en låt som heter Dagar och nätter, som handlar om att livet går framåt. Går så här. Ett, två, tre. Dagar då jag känner mig som man, dagar då jag gör mer än jag kan, dagar då jag inte räcker till, och dagar då jag gör som andra vill. Det finns nätter då jag inte kan få nog, och nätter då jag fångar hon som log, dagar då jag går omkring och ler, och alla nätter mycket vill ha ännu mer, ännu mer. Jag tar nätter om de kommer, glömmer dagar som igår.
Vem vill stå här med sin ångest, nya kriser och gamla sår? Lämna skuggorna bakom mig nu och nu och då och då. Alla nätter blir till nya dagar ändå. Det finns nätter då jag gråter mig till sömns, och nätter då jag väcks mitt i en dröm. Nätter då jag inte somnar alls, och nätter med en arm omkring min hals. Det finns dagar då jag sa något som var bra, och dagar då jag ångrar allt jag sa. Nätter då jag glömt bort vad det var, det där jag sa. Alla nätter då jag glömt bort vad det var. Jag tar nätter om de kommer, glömmer dagar som igår. Vem står här med sin ångest, nya kriser, gamla sår? Lämna skuggorna bakom mig nu och nu och då och då. Alla nätter blir till nya dagar ändå. Nätter då jag inser vem jag är, men dagen därpå då vet jag ungefär. Nätter då jag laddar mitt gevär och verkligen gör allt för att bli kär. Det finns nätter då jag ser mig som ett hot, nätter då jag vill sätta emot. Dagar då jag bara vill slå rot, och alla nätter då jag tänker idiot, idiot. Jag tar nätter om de kommer, glömmer dagar som igår. Vem står här med sin ångest, nya kriser, gamla sår? Lämna skuggorna bakom mig nu och nu och då och då. Alla nätter blir till nya dagar ändå. Ja, alla nätter blir till nya dagar ändå. Alla nätter blir till nya dagar ändå. Tack ska ni ha och grattis Kjell! Rickard Mitz på piano. Stort tack Rickard och Feki. Vi har redan sett honom på film idag. Han var styrelseordförande för Pohjola Norden under de år som Kjell arbetade där. Kimmo Sasi, välkommen upp på scenen. Kära Kjell och Nina, som sades, jag var ordförande på förbundet Pohjola Norden på 1990-talet och början av 2000-talet. Och det var utmanande tid. Finland och Sverige blev medlemmar i den europeiska unionen. Allt intresse var i Bryssel. Också föreningsverksamheten. Folk hade andra intressen via media, kommunikation, en föreningsverksamhet. Och vi hade stora utmaningar. Den tiden hade förbundet Pohjola Norden regionala kontor i olika städer i Finland. Och det starkaste kontoret hade vi i Vasa. Och sen hörde vi rykten att i Vasa finns en ung, driftig man som är en het motor som fixar allt och får allt gjort. Och sen hörde vi att han hette Kjell Skoglund. Och sen tog vi Kjell till kontoret i Helsingfors. Och egentligen Kjells huvuduppgift blev att skapa kontakter med företagslivet. Martin Saarikangas var ordförande för näringslivsdelegationen. Men tidigare hade vi inte så täta kontakter. Några pratade lite. Men ingenting av stor betydelse. Vad Kjell gjorde. Så vi tillsammans skrev brev
till olika företag. Kjell envist gick till cheferna i dessa företag och berättade att förbundet på hela Norden ville ha pengar. Men det var inte bara att få pengar. Kjells stora idé var att det utbytte för intressen. Vi får pengar, stöd, men vi inte bara tiggar, utan vi är någonting i gengäld. Det var synlighet, information, och egentligen han lyckades utmärkt bra i det arbetet. Inom en kort tid skulle vi skapa ett fint nätverk med företagsledare, och egentligen vi har aldrig fått så mycket pengar för på hela Norden som under Kjells tid. Och det var inte bara det här att han skaffade pengar, samarbete med företag, utan sen skapa Kjell ett system som var seminarier där vi hade ledande nordiska politiker som talade, ledande finska politiker, affärsmän, akademiker, och sen ordnade man seminarier. Man sålde biljetter till företag, men man bjöd enskilda medlemmar i förbundet på hela Norden till de här seminarierna. Och för medlemmarna, det var väldigt viktigt att man får faktiskt någonting för sin medlemsavgift. Man uppskattas, man får information och man är med på något sätt. Och den hade en stor betydelse inte bara för företag utan vanliga medlemmar. Och jag måste säga, så länge Kjell var i Pohjola Norden så levde en stor glanstid tack vare Kjell. Stort tack Kjell! Och egentligen, det här var ett ganska naturligt steg att gå över till finsvenska handelskammaren. Det är att samarbeta med företagsledare och faktiskt skapa kontakter och skapa nätverk och skapa samarbete. Och okej, få pengar av företagen, men faktiskt man ger väldigt mycket till dessa företag. Att de faktiskt inser att man får nytta av att vara medlem i handelskammaren. Jag har sett lång tid hur finsk-svensk handelskammaren arbetar. Men igen under Kjell, handelskammaren lever sin glanstid. Alltså sån verksamhet har handelskammaren aldrig tidigare haft som nu under Kjell. Och sen hela systemet som är byggt, du får nytta. Och sen den här strukturen som Kjell har, guldmedlemmarna. Alla ska komma ihåg att förstå att du har en viss särställning när du faktiskt satsar i samarbetet med handelskammaren. Och jag måste säga, den drivkraft också där har faktiskt främjat ekonomiskt samarbetet mellan Finland och Sverige enormt mycket. Och det finns ingen annan organisation som ska ha gjort så mycket som handelskammaren under Kjells tid. Men det är två saker som jag alltid minns när det gäller Kjell. Det är nätverk. Han har fantastiska kontakter. Som ministern har sa, han känner alla riksdagsledamöter. Jag tror att han känner också alla österbottningar. Han känner alla företagsledare. Men det nätverk han har är enormt. Och en annan sak. Alltid när man talar Kjell så säger att ja, från Kristinestad. Den här staden är faktiskt varm i hans hjärta. Och det ser man. Han håller inte den här festen i någon litet klubbrum på Operakällan för Bergsråd. Och sitter där tillsammans. Utan här har vi en stor folkfest i Kristinestad som förenar oss alla. Och vi visar vår uppskattning till Kjell och vi är uppskattade av att ha blivit inbjudna till den här festen. Du har gjort väldigt fint arbete, Kjell. Tack så väldigt mycket. Och fortsätt med samma energi och samma kampkraft. Tack och god fortsättning. Stort tack, Kimmo. Vi ska ta ännu ett programnummer och sen ska vi sträcka på benen, hörni.
Jag vill bjuda upp Anders Rusk, som också har varit styrelseordförande för Pohjola Norden. Men han var under de helt sista åren som Kjell arbetade där. Anders kommer att sjunga en sång som han har fått berätta. Den hade ett litet klurigt namn. Så jag välkomnar upp Anders Rusk på scenen. Välkommen! Ja, är man i Kristinestad så säger man hallå tennar. Nu ska vi se här om jag får gitarren att passa också. Så där, hej, vad roligt att få säga några ord till dig och om dig, Kjell. Och den här gången utan att ambassadtexterna, denna gång utan ambassadcensur av texterna. Vi har ju varit med om det med Kjell att jag sände en gång två visor som jag skulle sjunga på ambassaden i Stockholm. Och den ena var en kärleksdikt av Runeberg och den andra var en kärleksdikt av Bo Bergman. Men jag var tvungen att skicka texterna till ambassaden först så att de kunde gå igenom dem så att jag inte sa något opassligt. Kjell brukar... Egentligen så är det ganska bra att jag fick tala efter Kimmo. Därför att Kjell brukar... jag kommer lite till Pohjola Norden-dagarna. Kjell brukar ofta berätta att jag var hans chef när jag var ordförande i Pohjola Norden. Och han var generalsekreterare. Och när jag brukar berätta det här för folk så brukar folk skratta till. Och jag förstår att de tycker att hur kan någon vara chef över Kjell? Men faktum är att vårt samarbete var helt otroligt bra och mycket gott. Och ett sånt radarpar som vi var så det var någonting helt fantastiskt. Så att samarbete med Kjell går riktigt bra fast han är envis och vad han nu allt är som ni har berättat om honom idag. Men faktum var att vi var ett gott radarpar och det gick bra för Pohjola Norden, precis som Kimmo sa. Men sen så, en sak som Kjell har kallats, så är att han är en oslipad diamant. Och det brukar man ju säga om något eller någon som har potential att bli riktigt vacker eller exceptionellt bra på någonting. Så Kjell har bevisligen kallats så här i något skede av sitt liv. Så låt mig utveckla tanken lite. En diamant kommer till sin sanna rätt först när den slipas. En diamant kommer till sin sanna rätt först när den slipats och polerats av en duktig slipare. En nybruten diamant, det vill säga oslipad, kan se rätt tråkig ut innan den blivit bearbetad. Allt hänger på hur bra sliparen är. Och då kan man ju fråga sig, om Kjell är en oslipad diamant, så vem är sliparen som har gjort honom till en diamant? Värdet på en diamant som slipats till briljant beror enligt experterna på diamantens egna egenskaper vad gäller färg, hårdhet, vikt och renhet samt proportionerna på slipningen. Under slipningsprocessen från råmaterial, det vill säga från en oslipad diamant till briljant, kan diamanten mista upp till 70% av sin vikt. Men det stämmer inte på Kjell. Hur mycket man mister beror på hur utgångsformen ser ut och sliparens skicklighet. Vi kan ju fråga oss om Kjell genom processen om han utvecklats till en briljant. För att hjälpa er att svara på den här frågan så har jag därför skrivit en kort text åt min vän Kjell. Det är en text som är en fortsättning. Det är Kjells sång nummer 2. Kjells sång nummer 1 sjöngs för 10 år sedan i kök, ute på en åker i ett tält.
Och den här kommer nu med en fortsättning. Men före det så ska jag säga att vem var det då som förde ihop Kjell och mig så att vi blev ett sånt trevligt, så vi fick bli goda vänner. Det var Paul Lindell, och han är väl också här idag. Stiger du Paul upp bara och visar dig, så vet de vem som är orsaken till att Kjell och jag idag är goda vänner. Paul Lindell! Så blev han handelskammans vd när han till Stockholm slutligt rott. Visa framfötterna med en fart som ingen någonsin trott. Sådan är han, Skoglunds snubben. Handelskammaren togs med stil. Diplomatisk var han gubben. Allt han sköter med mobil. Sponsorpengar är han bra på, ingen annan kan så väl. Det är många som inte förstår hur han lockar alla med. Sådan är han, Skoglunds tjommen, rakt på sak och inget strunt. Varje gång man träffar honom, han pratar till sig en sedelbunt. Sådan är han, Skoglunds mannen, allting skall en lösning ha. Väldigt snabbt han alltid finner en som fungerar riktigt bra. Sådan är han, källfiguren, kreativ, pålitlig och lojal. Nätverkare i proceduren, fantasifull och kollegial. Sådan är han, Skoglunds Karlen, belevat rör han sig var som helst. Snappar upp det viktigaste i diskussioner med vem som helst. Sådan är han, Skoglunds typen, kungaparet togs med storm. Bilderna från kökrevyen gav succé som var enorm. Han visar bilderna åt Silvia som han hade från kökrevyn. Där de hade klätt ut sig till Carl Philip och vem det var. Han är verkligen en smarten. En plan B finns alltid med. Han är fancy colored diamanten. Nu bevisat på TV. Fancy colored diamant är det bästa diamanter som finns, och det lönar sig att investera i dem. Sådan är han Skoglund Källen, en vanlig pojke ifrån kök. Han är klart den bästa cellen som jag någonsin har mött. Tack Anders för en jättefin sång. Nu ska vi som sagt sträcka på benen och hålla en kort paus. Och klockan 9 fortsätter programmet. Och ifall ni vill byta plats med någon så är det bara att knacka på axlarna och byta plats så att man får sitta med lite nytt folk och fortsätta mingla.